c'è scritto mi può morire. Hej på er och välkommen till en ny video. Idag ska jag räkna upp mina maj-favoriter. Jag tror inte jag kommer få gjort en favoritvideo varenda månad. För att jag har liksom inte så många saker till räkna upp den här månaden heller. Men jag tänkte att om jag nu faktiskt har hittat några saker som jag känner att vitsigt, det här har varit månadens weibo-produkt eller sång eller grej, så tänkte jag, varför inte räkna upp dem? Första saken kommer väl inte som en chock, för den här har jag nämnt i två andra videor. Men då nämnde jag Dove Summer Glow, och det här är då Dermaspa. See the difference? Men den här hittade jag på apoteket för att Dove's Summer Glow, som då är en body lotion med lite brun utan soleffekt, så du får en sån här svag brun färg över, för oss som inte orkar sitta och steka solen. Men jag reagerar lite på hand, jag har ganska känslig hud, så om jag smörjer in mig med hand direkt efter duschen så får jag ganska irriterad hud. Så jag tänkte prova den här, och den här har funkat mycket bättre. Jag vet inte vad som är skillnaden. Jag har inte liksom läst bakpå och jämfört om de har olika ingredienser eller någonting. Men jag reagerar mindre på den här, för jag tror han kanske är lite mildare och lite snällare mot huden, så... Weibo! Nästa sak är en hudprodukt från Pixi. Och det är deras Double Cleanse, och den här har jag älskat. Jag har gjort mina kvällsrutiner så mycket bättre. Här är då en solid cleansing oil och en cleansing cream. Så man använder oljan först, som då kommer upp i här. Det ser fint så det är utgrävt här, och så är det kremen på den här sidan. Och då på kvällen så... Jag använder typ alltid som det micellärvatten till att ta bort ögonsmink. Men för resten av ansiktet så har jag använt den här oljan då runt hela ansiktet, och så tagit med en handduk bort, och sedan kremen i hela ansiktet, och tagit bort med en handduk, och sedan tvättat ansiktet efteråt. Så bra, och jag tar bort allt, och jag går så fort, och jag bara... Yes! Så den här har varit skit på i mig. Jag har allt jag kommer att nämna, men anyway. Den här kan jag rekommendera för er som tycker det är skittråkigt att ta bort smink och kvällen. Den här gör det mycket roligare och känns riktigt mjuk och skön efteråt. Så... You go Pixing! Sen har jag två liquid lipsticks från Colourpop. Här är deras Ultra Satin Lip, båda två är här. De ser typ skitlika ut bredvid varandra. Men let's swatch them. Den här har jag på läpparna nu. Magic Wand heter han. Det var det här ni såg på blogginläggen. Vad ska jag swatch tro för så här? Båda är såna, ganska såna peachy nudfärger. Och den här andra här heter Likely. Som ni ser så är Likely lite ljusare. Men båda är såna Felicia nudfärger. Hehe. Så de här har jag använt jättemycket. Och i alla fall Colourpop sina de här liquid lipsticks, både i matt finish och i sån satin finish, så är några av mina absoluta favoritformulan. För de sitter på riktigt hela dagen och känns inte obekväm, och I love it. Så de här är garanterat två favoriter. Det var typ allt i sminkväg och skönhet. Wow! Nästa sak är typ super random, men het. Sköljmedel. Alltså, är någon sådär som jag? För typ, jag får en sån där liten inre lycka av att gå in i affären och typ köpa nytt sköljmedel. Eller typ någon sån där tvättgrejer. Jag har typ... Jag vet inte. Jag får en liten sån inre lycka. Och på riktigt, den här luktar så gott, han luktar så sommar. Så då jag har tvättat kläder och liksom plockar ut det ur tvättmaskin, jag bara... Så det här är då från Comfort och heter deras Strawberry Dream, ifall någon vill gå till mataffären och köpa den här, så rekommenderar jag en varmt för
flipping god, han luktar sommar. Mitt sommarsköljmedel, ladies and gentlemen. Jag måste ju nämna mitt telefonskal. Och giss vad jag hittade här? Clas Ohlson. Min sitt vad märke heter? Flavr, kanske. Här står den. Superbra utav. Jag tror jag heter Flavr. Och det här kostar 99 kronor. Och det är gummiskal. Which I prefer. För att jag missar min telefon hela tiden. Jag har ganska nyligen köpt ett annat ananasskal till min telefon. Men det var ett sådant vanligt hårt skal. Missade telefon 2 gånger och skalet sprack. Så Felicia, nöja sig med mjuka skal. De har många andra söta. Här var en som hade som det, vad heter det, pugs. Mops. Massa mopsar på sig, alltså hunden mopsit, liksom typ golvmopp. Massa hundar på sig och så fanns det en med flamingos på och en med massa annat på. Sjukt söta, så. Men Clas Ohlson är en favoritbutik. Kan jag lämna Clas Ohlson i mina majfavoriter för att jag var där och typ hade en stor Clas Ohlson splurge. Jag gick där och bara, ville ha allt. Flipping love, Clas Ohlson. Okej, okay. Nästa roliga sak. Wait for it. Jag vet inte vänta så länge. Musikfavoriter. Jag har faktiskt lyssnat mycket på inte bara ett, inte bara två, men 3 album i maj. Och som oftast, eller nu i det senaste, så har jag varit jättetrygg med att höra igenom faktiskt hela album. Jag vet inte, jag har bara... då jag ska höra igenom ett album så vill jag liksom kunna fokusera på musiken. Samtidigt liksom som jag har lust att lyda på. Men typ, jag kan inte göra det då jag kör bil för då blir jag sådär bara jag har inte lust att höra på något nytt jag vill höra på här, jag vet. Så jag har oftast satt igång ett album medan jag typ har sminkat mig, medan jag lagar mat, medan jag diskar, medan jag tvättar. Så jag är jättedålig på sångnamn för jag vet hur sångerna går. Men jag ser ju inte på skärmen så jag vet typ inte några sånger, så jag måste alltid bli där och liksom försöka hitta upp dem igen. Men första albumen jag började lyssna mycket på så var av Lea Michele, hennes nya album Places. Så bra. Lea Michele, det är hon som har varit med i Glee för er som är lite sådär lost och bara vem är här. Hon kom ut med ett album för några år sedan och som jag inte riktigt tyckt om. För att jag vet inte om jag är lite naiv, för jag tycker bäst om då hon sjunger såna Broadway-sånger, typ som i Glee. Och hennes album hon kom ut med tidigare, så var väldigt sån party-poppy. Liksom säkert helt okej, men not my cup of tea. Och nu kom hon ut med ett album som är typ ballader och lite sådär Broadway-stil, och jag bara... sjukt bra, gå in och lyres. Min favoritsång därifrån är... kan inte jag bestämma mig. Okej, jag säger 2. Getaway Car och Anything's Possible. Mina 2 favoriter, så gå in och lyres. Jag gissar inte spela upp någon musik för jag är lite sådär rädd för upphovsrätt och såna saker. Så gå in och lyres. Jag kan länka alltihop där ner. Like a true YouTuber. Nästa album. Där har jag nog shoutout till på riktigt hela albumet. Inte liksom bara en par sånger, men hela albumet. Och här är Harry Styles album som heter typ Harry Styles. Hans debutalbum. Yes, Harry. Bra jobba. Jag hörde, som ni säkert minns, kanske inte, det beror på hur ofta ni är här in. Men jag linkar ju hans singel då han kom. Sign of the times soon, vad heter han? Can't stop you crying. Sign of the times heter han. Jag linkar ju han för jag hörde sången och vad heter det? Är det Harry Styles? För jag har aldrig tyckt om, eller alltså One Direction är liksom helt okej. Men jag har aldrig varit någon sån stort boyband-fan. Så det är någonting jag sitter och jammar till hemma. Men hans nya album är kickass, så om inte ni nu redan har fangirl och han och varit in och lyssna, så gör henne för att sjukt bra. Väldigt sådär gammaldags på ett sätt. Hate många artister som gör
hans stilen av musik nå mer. Så här fick han ett stort plus på, plus att det var liksom ballader och rock. Och jag bara, allt man behöver. Plus att han har jättefin sångröst, så. Och nästa album så är med Gorillaz. Som kom ut med nytt album för inte så länge sedan. Men ska jag vara ärlig och säga att jag tyckte om hela albumet, det är typ 4 sånger jag tyckte om. Med de 4 sångerna så har jag varit typ hooked med. Jag kan link dem och där nere för att på riktigt, de var typ jättekonstiga dem, så jag bara... En sång som jag använde i min förra video som heter Andromeda, om man säger det så, är min absoluta favorit. Så var en annan sång här på A och... Wow! Ja, och Let Me Out, han var enkel uttal. Han var jättebra. Ascension. Jag vet inte om man säger så. Och Saturn's Verse. Jag skriver dem den här för jag bara... Räknar upp 4 sånger nu. Ja, 4 sånger på hela albumet som jag tyckte om och som made it to my list. Men jag var ganska taggad på det nya albumet, men inte så det jätteimponera. Men det var 4 bra sånger där. Och så var jag för några veckor sedan då jag var hos Kiki. Så hon bara, Fanny, har du hört Fall Out Boys nya låt? Och jag bara, va, nö? Sorry Kiki för jättedålig imitation av dig. deras nya låt, Young and Menace. Jag vet inte om man säger det, så han i alla fall. Alltså, jag har inte varit så stort fan av Fall Out Boy heller. Jag har lyssnat inte mycket på dem i högstadiet, men det var vissa låtar som typ alla lyssnar på i högstadiet, så... Nej, men de tyckte jag om för att jag var som alla andra. Och jag är van till att höra dem ganska så det är rockig och... Så det är som de har varit. Och den här låten, den var sick. Jag satt typ så här. Skitbra. Gå och lydes. Väldigt annorlunda varifrån de, vad de har gjort tidigare. Men oh my flipping god, han var bra. Okej, den här videon är majoriteten musikfavoriter. Med typen det jag har gjort i maj, lyssna på musik. Och så måste jag ge en liten shoutout till en sång från Eurovision som made it to my list. Där ser ni hur många bra bidrag det var. Och jag tyckte inte ens om hennes show, för jag tyckte att hon var skittråkig. Men vart efter jag hörde sången gå på repeat, vet ni när de är som det tar en sån där genomgång, så var jag så det vitsigt att den här sången var ganska bra. Och här är City Lights med Blanche. Varför lyssnar inte jag typ på svenska låtar som jag kanske kan uttala? Okej, men City Lights. Jag minns inte helt vilket land det var. Typ Bulgarien, Belgien. Jag ska googla. Belgien. Ganska bra tippa här. Han var jättefin och hon hade jättefin sångröst, men på riktigt, hon skulle... Så... Nu var hon så där naturligt vacker, men hallå, hej Eurovision, då ska du inte ha och fixa hår och en typ svart klänning och bara du på scen. Not cool. You know what I mean. I alla fall, här var alla mina maj-favoriter. Här var inte så många saker. Men här var några saker som var värt att nämna för att alla saker har varit top notch. Så jag hoppas att ni gillar videon, hoppas att ni har en fin dag och berätta gärna för mig vad ni har tyckt om i maj. Så ses vi i nästa video. Hejdå! Första saken som kom som in... Coverbrands 20%. Vill någon ha rabattkod? Skoja! Min nästa sak, eller mina två nästa grejer, va?